I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud vill att vi ska leva i gemenskap med honom. Därför har han sänt sin son Jesus Kristus i världen för att rädda oss ifrån det onda. Inom dopet föder han oss till nytt liv, för oss in i sin kyrka och ett liv tillsammans med honom. Allt detta gör han nu med ett barn som ska bli döpt här idag. Gud, vi tackar dig för detta barn. Välsigna dem som bär ansvar för henne. Föräldrar, faddrar och vänner. Fyll dem med din kärlek så att det kan ge ömhet och trygghet. Hjälp oss alla leva så med varandra att vi tillsammans får glädjas över dopets gåva. Och så lyssnar vi till evangeliet om Jesus och barn. Folk kom till Jesus med barn för att han skulle röra vid. Men lärjungarna visade bort dem. När Jesus såg det blev han förargad och sa: låt barnen komma hit till mig och hindra dem inte. Guds rike tillhör sådana som det. Sannoliken den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Och så tog han dem i famnen, med händerna på dem och välsignade dem. Och så ska vi också få göra med detta barn som vi nämner vid namn. Vilket namn har ni alltså givit ert barn? Gud är som ensam rädda från allt ont. Vi fria Thea Eleonora från mörkets makt. Skriv hennes namn i livets bok och bevara henne i ditt ljus nu och alltid. Ta emot korsets tecken på din panna, på din mun och på ditt hjärta. Jesus Kristus, den korsfäste och uppståndne, befriar dig och kallar dig att vara hans lärjunge. Och så lyssnar vi också till Jesu ord om dopet och om tro. Jesus säger: åt mig har getts all makt i himmelen och på jorden. Och därför utgör alla folk till mina lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla allt vad jag har befallt er. Och se jag med er alla dagar in till tidens slut. Ska vi hälla i och välsigna?